Hallå! Nu tänkte jag lite snabbt visa hur du kan skapa din egen firmabil i Forza 3. I spelet så finns det någonting som kallas Vinyl Editor. Du kan alltså, redan i Forza 2 kunde du göra det, lacka bilen på något sätt med olika figurer och former och göra olika mönster och sådär. Folk blev väldigt extremt duktiga på att göra det här, så ibland ser det faktiskt ut som foton som har lagts på bilen. Men jag tänkte visa hur du kan göra. Hur det går till när du skapar. Nu har jag tagit upp ett blankt papper här i spelet Forza Motorsport 3. Du ser att det är ett rutmönster också på för att hålla mått och sånt där om du vill. Du kommer förstå varför om en liten stund. Men nu, mått och sånt för att jämna till allting och se att det är okej. Jag kan få bort med ett enkelt tryck på högra spaken så kan jag få bort rutmönstret som du ser så där. Men nu tar jag tillbaka det. Och du kan få 1000 lager på varje sida på bilen. Och du kommer förstå vad lager är också. För nu tänker jag börja med lager 1 här i. Och då lägger jag till en form. Och då ser du vad mycket olika former du har att välja på. Det är rektanglar, det är ifyllda stjärnor och oifyllda stjärnor. Sen går det vidare till med lite pilar med lite sudd ut i kanten och cirklar. Och sen så blir det mer olika stripes av olika sorter. Till exempel kan jag ta den här och så färgar jag den svart så den syns. Så här. Och då kan jag vrida den och jag kan skeva den. Jag kan göra den genomskinlig och jag kan göra den större. Sådär. Men det är inte riktigt det jag ska ha till min logotyp här, så jag tar bort den. Så finns det då flera olika sådana stripes. Det finns hur mycket som helst. Och med hjälp av det här, alla de här formerna kan du alltså bygga upp olika saker om du har lite tålamod. Tålamod med stora bokstäver. Här är till och med en gubbe med racinghjälm. Och så har du massa olika såna här flames och tattoos och såna här tribal grejer. Och så vidare, lite färgklickar och så vidare, mer tribal och ännu mer natur och så massa djur och så bokstäver. Det finns bara två styckna typsnitt. Jag tror att det här är areal och så stora och små bokstäver. Och sen så är det någonting jag inte kommer ihåg vad det heter, någon Forza Motorsport typsnitt här. Så att om du vill skriva någonting får du använda de här bokstäverna. Ja, just det här, just det, tre styckna typsnitt finns det. Är lite skrivstilsaktiga också. Ja, fyra typsnitt. Det jag vill komma fram till är alltså att de här är ganska begränsade. Så vill du skapa egna bokstäver eller andra bokstäver får du skapa dem själva. Det ska jag visa hur man gör nu. Så där var det stopp. Men det jag vill ha för att skapa min företagslogotyp här, det är en rektangel. Och då tar jag den så här. Och jag tänker göra den röd. Så. Och så ändrar jag. Det jag kan göra nu är att flytta den. I rutmönstret här så ser jag att allting blir lika stort. Och jag kan ändra storlek på den. Tänker jag göra nu. Göra den lite smalare. Oj, nu blir det alldeles för mycket. Smalare. Så där. Så är den lite mindre på höjden. Färdig. Jag kopierar det lagret. Och lägger en till. En till, så jag har tre röda på varandra. Det syns ju bara en, men de ligger i olika lager. Den mellersta tar jag och så byter jag färg på den till gul. Nu syns inte det eftersom den ligger under den röda. Men det jag tänker göra nu är att ändra storlek på den. Size, så att den kommer ut lite i kanterna. Ser du? Jag vet inte hur bra det syns. Jag kan gå lite närmare med kameran. Nu blev det en gul ram utanför. Ja, du kanske förstår, jag är på väg nu. Så. Och sen så den allra understa, den är också röd nu, den byter jag till svart. Och så gör jag den ytterligare lite större än de andra. Så där. Ser du var jag är på väg? Ser du var jag på väg? Ja. Och sen kommer jag behöva vrida och vända. Och fixa och trixa och snurra och skeva. Och ungefär 2,5 timme senare ser det ut så här. Tada! Nu blinkar det bara för att jag markerar någonting runt här. Men ja, det är lite jobb, men till slut. Och här kan du se då, det är 74 lager i den här logotypen som jag har gjort. Står här uppe, 74 av 1000. Och du börjar med en svart bakgrund, sen har du ringen och så svart. Och sen så, här bläddrar jag igenom alla lager. Ser du vad mycket olika former det är? Allting som blinkar är former som ligger antingen synliga eller i bakgrunden för att fylla ut och visa hur mycket det är. Ja,
Sådär. 2,5 timme tog det. Men visst blev det snyggt. Och till slut på en bil ser det ut så här. Nu hoppade jag upp till huvudmenyn i Forza 3. Och så här blev min Camaro med Rix FM-symbolen på. Det är inte helt fel, eller hur? Så! Då skapar du din egen företagslogo. Lycka till! Forza Motorsport finns till Xbox 360. Endast är exklusivt för den konsolen. Och är ute nu.